är nu ute i skogen och lärde oss i förra inspelningsdagen, så är det här någonting helt annat. Nu sitter vi verkligen hemma i pastoret och jag försöker att förvandla ett gammalt vanligt läsförhör till ett lärandetillfälle. Och det gör jag med hjälp av Google Docs och gör ett läxförhör med Google-formulär. Och nu fick inte jag internet riktigt att fungera, så jag gör så här. Och om man skapar en enkät i formulär, så skriver man in sina frågor och sen kan man välja lite olika tema. Och det viktiga när man gör ett läxförhör idag, det här är gjort till en sjua, är ju att de faktiskt ska lösa det på sina datorer, inte som jag är till datorer, och att de ska lösa det tillsammans med internet. Det tycker jag är jätteviktigt. Och därför gäller det ju att skapa frågorna så att man faktiskt ska använda sitt internet. Och då kan man till exempel ta en sådan fråga. Ungdomar med tunna står det. Ett svar på varför har vi lagar. Vi vet att maten är tunna och svarar på allt. Och då får man tänka efter. Vad ska de skriva? De faktiskt svarar och så ska de skriva om det här. Det är ett exempel. Och jag har ju då lagt in väldigt många olika frågor där. Under tiden som de jobbade med det här läxförhöret, för den här uppgiften var enskild, så körde vi ett Facebook-flöde. Och där faktiskt så frågade de här frågan, men det gjorde. Fast de är inte bara vana vid att de gör det. Men när det hette läxförhör, då var det lite svårt, fick jag då använda Google. Och det ser vi att det får de ju inte gärna att göra. Och jag går in och gör lite stöd under tiden. Och meningen är faktiskt att det ska vara ett stöd som alla ser. Så att alla kan bli peppade även om man inte vågar skriva på Facebook just då. Det är också rätt så smart att använda Facebook när de har läxförhör. För de kan inte ha hur många Facebook-flöden uppe samtidigt. Man har ju varit till Facebook. Så har de mitt Facebook-flöde uppe, så är det som är uppe. Då är det inte de andra Facebook-flödena. Så då kan jag styra det lite. När du väl har gjort läxförhöret så går jag in i Google Docs och tittar på bakomvyn. Och då ser frågorna ut så här. Nu ser man igen, nedan höger står de där frågan på 18.100. Och under här så står alla ungarnas svar. Nu var det inte slut med detta. Utan nästa lektion så har jag snabbt sammanställt dem här. Och då skulle de gå in och faktiskt diskutera. Vad hade de lärt sig? Varför hade jag gjort läxförhöret som jag hade gjort det? Och då plockade jag fram de tre målen som jag ville kolla när vi gjorde läxförhöret. Och det var de här. Och då fick de sätta sig och jobba med det. Och då ska vi ta det. Och när man då sammanställer det här formuläret så blir det ju en Excel-fil. Och då gick jag helt enkelt in och gjorde grönt, för det som jag tyckte var okej svar. Det var ett bra svar, gult okej svar, rött. Nej, jag saknar väldigt mycket igen, så är det faktiskt helt fel. Och jag har ju plockat bort namnen naturligtvis. Och det här kan ju kännas jättesvårläst, men om man då zoomar in i alla fall på våra datorer så kan man göra det. Då kan man också zooma in med styrplatta. Kan man säkert göra på lite annat sätt också om man kör andra datorer. Så bad jag dem gå in och faktiskt titta på svaren. Vilka svar kollades? Vilka svar, hur hade jag tänkt? Varför hade jag gjort grönt på några, gult på några och rött på några? Och då fick de också lite bilder av hur man faktiskt kunde svara. Och de kunde ha förutsättningslösa diskussioner. Och de frågorna de skulle jobba med var de här. Fyra frågorna. Och alla deras svar la vi i vår Facebookgrupp igen, så att de kunde se varandras svar och tankar. Och då satt de ju i sin grupp och gjorde det. Och helt klart, när de väl hade jobbat igenom det här från att de hade läst sin läxa till att de faktiskt hade jobbat igenom svaren på det svaret, så var de betydligt mycket klokare till varför vi hade kollat läxan precis på det viset. Och det vi använde var Google Docs, Facebook, Dropbox och vår egen lärplattform.
Och då också använder jag bara för att göra den här PDF-filen till en länk så att jag kommer in den i vår lärplattform. Och uppgiften såg ut så här i lärplattformen. Och den är jättesvår att läsa och det är inte så konstigt att jag ska se vad den är. Och där hade jag också klickat in betygskraven för att man faktiskt skulle se vad var det för någonting vi kollade mot. Så, det var mitt lilla tips. Jag får väl nästan säga att det här är lite puttiga som Hannes när vi höll på att göra den här PDF-en, för den släpp vi lite om, men nu vet vi vad jag gör. Tack ska du ha. Någon som har några frågor här? Jag ska ha frågor på det. Är det frivilligt för elever att skapa konton på Facebook och Google? Vad säger hen och vad säger du? Skriver du där? Frivilligt är det. Absolut, vi ställer inget krav. Kör vi responsen, så kör vi frågorna så kan man gå fram och fråga mig också, så det funkar ju precis lika bra. Alla våra elever har Facebook och vi har ju en sluten grupp, så det är ingen annan som ser vårt flöde där. Och jag är inte med de eleverna på Facebook, utan det har vi bara vår grupp. Det finns ingen, alltså jag loggar ju inte dem på något speciellt sätt, utan det är ju de som själva använder sina egna konto. Och vi ser ju inte krav att de måste ha det. Så jag tycker inte att det har någonting. Det är en fråga som har räckt upp här. Ett intressant sätt att jobba med lärandet och synliggöra det. Mm. Absolut. Tack så hemskt mycket.